klonar du, klonar du! Jag klonar du! Nej, han fortsätter. Fuck my life! Jag lägger upp skit på frys. Ja, jag dricker, jag dricker, jag försöker dricka här. Ja, gör det. Jag klonar, jag ser klokan 4. Jag måste chipa pris, jag måste chipa pris. Lägg den munk kanske. Han kommer runt här. Lägg den munk åt kan. Du måste kloka. Ja, jag vill poppa allt på munk då. Gör det, gör det. Kör, kör. Ja, nu du får kloka och poppa allting. Jag stunnar han. Jag har klokat. Bomba här, för att överleva. Nice, nice, nice bomb. Sorry, son. Jag klonar. Jag klonar. Jag klonar druid, jag klonar druid. Klonar druid. Det kommer en Sirens. Vad dör han? Fuck okay, yeah. Borta, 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 borta. Jag kommer bort. Vi kan inte ha borta. Jag dör där, kör. Nej, jo. Vi kommer inte kunna ha borta. Okej. Jo, jo, men stick från andra sidan, till andra sidan fucking mappen alltså. Jag chippar priest. Incarnation! Chip priest. Ni är så fucking döda här. Han och Sirensen. Ja, ni är så, du har blockat, du har blockat. Han lämnar, han lämnar, han lämnar. Let's go, boys! Yeah, Dulus! Oh, fuck you! Fan. Oh, nice! Jag kände det på mig hela tiden, vi skulle fucking vinna det. Ja, jag kände också det, vi hade det där easy för fan. Ska jag bonusrolla på Duelistan? Ska jag bonusrolla? Let's fucking go! Grattis som fan alltså. Oh, jag fick en cloak. 370 cloak. Ja, men fan. Nej, bonusrollen fick någonting. Oh my god, det är så jävla gött. Fy fan vad nice. Va? Jag tänkte att det var bara för att ta åkte vid den där. Så tänkte jag bara att det är så här. Det är så här man kappar, tänkte jag. Det måste bli ett sånt game. Det riktigt jävla rövgame. Klokt var bättre än jag hade då. Det var ett riktigt rövgame. Mer värt än sådär blir det ju inte. Oh my god. Du spelar bra. Enchant är med då alltså. Eller Illusion menar jag. Vad är det då? Kan man gå till... Det är ju den här Dreadflame. Illusion Enchant. Svinbalt. Shit. Oh my god. Screenshot där.